Hej, välkomna till en YouTube-video med mig Fristin. Idag ska vi köra den ultimata highlighter challenge. Och det som är menas med det är att vi ska bara använda highlighters på detta ansikte. Jag har sett denna video en gång på Nicki Tutorials kanal innan. Och jag kände, why not? I'm gonna be the glowy queen too. Så häng med! Och för att skapa det här första glowet som verkligen skiner, så det skiner mer i smörpaket, så måste vi använda en flytande highlighter som foundation, som bas. Så det är bara att du... Åh gud. Jag ser redan nu hur jag kommer att se ut som ett smörpaket, men it's gonna be nice. Och då har vi lagt basen för att få den här ultimata, fräscha, skinande looken. För liksom, vem vill inte se ut så här? Jag ser dock ut som en fjortis som har tagit för mycket foundation på sommaren. Och just nu håller vi alltid bara på att svettas bort, men we're gonna make this a look, I promise you. Och för att få ultimata glover på våra ögonbrynna så kommer vi använda Linda Hallbergs Rustic Metallic Crayons Pens, eller vad Craig någonting heter de, för att få det ultimata glow. För vi kommer närmare och närmare och närmare och närmare och närmare det här resultatet som vi vill nå. Vi vill få det ultimate gloveness of the world. Vi är inte riktigt där än, liksom vi har mycket mer gloveness att ge, men vi börjar närma oss sakta men säkert. Och för att vi även vill ha lite deflation i ansiktet, men ändå ha det ljusa och skinande, så kommer vi ta Anastasias Glow Kit palett. Och så kommer vi ta de här mörka färgerna för att få det här boom, yeah, definierande men samtidigt glowness. För jag känner ju så här, man kan aldrig få too much glow today. Today is the glowiest day of the world. Och eftersom att det är vinter så kommer vi ha lite rosa röda kinder, men det kan vi tyvärr inte ha eftersom att jag är brunare och blir, alltså jag har ett ansikte ut som en liten skitkorv. Men vad gör det om 100? Så ska vi ta, för att få råset så ska vi ta en liten enhörningspalett. Jag vet inte riktigt vad den här highlighten heter, den heter Unicorn Heart. Och jag fick den av Liva en gång. Så då tar vi vår lilla och rorsborste, för det finns en liten rosa färg där. Så vi ska försöka få lite rås ifrån. Jag vet inte, det kanske blir mera gult, men vi kan ju alltid hoppas på det bästa. För liksom, jag känner det här är lite kul ändå, liksom. Man bjuder ju väldigt mycket på sig själv, för alltså liksom, man ser ju hur ful man blir, men liksom bjuda på sig själv, göra någonting kul. Men jag vet inte, faktiskt inte om det kommer någonting rosa, men kommer ingen rosa, då har vi fall försökt vårt bästa i alla fall. Till vanliga highlighter, för att highlighta våra vanliga highlighter, så kan vi använda Sleeks palett som är väldigt välkänd, för att verkligen make this pop. We wanna make this pop. För liksom jag känner så här, vi har inte riktigt nått ultimat skinighet än. Man kan skina mer och vi kommer skina mer. Jag kommer inte ge mig förrän vi skiner mer än vad vi någonsin har skinit. Jag känner dock att vi kommer fuska lite grann, för i läpparna kommer vi ta ett lipgloss från Colourpop för att verkligen make this pop. Och sen ska vi sätta allting med lite Fix Plus. För att verkligen få det här glowet att sitta fast en hel dag. För vem vill inte se ut så här en hel dag? Liksom jag känner, vi har fresh hy, vi har glowy hy, vi har nice hy, vi har allting som alla någonsin vill ha. För liksom det här är the ultimate goals. Och sen så ska vi ta en liten egobilder. Och så var det här allting för idag. Hoppas att du tyckte om videon, annars bara du kan ni gå någonstans, jag väntar med. Annars får ni jättegärna gilla, kommentera, prenumerera eller göra någonting annat. Eller bara se på någon annan video, så får ni en jättefin dag. Så hörs och syns i nästa video. Puss och kram!